Välkomna till Kasparas värld mellan dröm och verklighet. Först har vi namnet, Kaspara. Så kan väl ingen heta, var det någon som sa. Jo då, min farmor heter Kaspara och jag har tagit namnet efter henne. Ska vi börja nu, Rosa? Ja, det gör vi. Vi börjar berättelsen om Kasparas värld. Mellan dröm och verklighet lyser för dig en skära klar. Där har du ditt hem, där har du din ro. Varför slår man ett barn? Varför säger man till ett barn att det är för fult för att älskas? I samma veva som pappa köpte tuppen tog mamma sin röda autopedamärket Crescent och åkte till grannbyn där hon inhandlade en höna som blev otrogna följeslagerska. Mamma sa att märkare höna fanns inte i hela världen. Men fast hon hade en sån fantastisk värpningsförmåga att det räckte till matlagning, bakning och varsitt frukostägg åt oss alla, så fick hon inte sova in om nätterna för mamma. Nej, hon måste sova i rabatten nedanför köksfönstret. Pojka, sa mamma. Vi har fått storfrämmande av astrologiskt och astronomiskt kunniga kungligheter från fjärran östern. Och jag måste genast ner härifrån. De är säkert hungriga i magen och behöver något att äta. En skogsbrand har brutit ut i Kalifornien med katastrofala följder. Det är stora svårigheter att få kontroll över branden. Både människor och djur har förolyckats. Människor flyr från sina hem. En skogsbrand har brutit ut. Hjälp oss Gud! Katastrofala följder. Hjälp oss, det brinner! Det brinner! Gud, låt oss slippa! Låt mig... Det var ju med om en kyss som då. Det var som att himmelriket sänkte sig ner på jorden. Kaspara! Vem är det? Fredrik såklart. Jag tänkte att du behövde sällskap. Fredrik? Där du. Det är fullt kvar, men håll fast vid din kvast och ta en och annan rast. Sen är resan färdig i en hast. Vart ska du gå? Jag följer Guds tecken. Som vägledning har jag bilarna. Jag går åt det håll som de blinkar och jag måste gå alldeles rakt. Hon går på spåret. Hjälp till att få ner henne innan tåget kommer. Jag gick den långa vägen över regnbågen till byn på den andra sidan. I det tomma huset la jag mig naken på en solstråle i byn på den andra. Jag var i staden i ett ärende när jag i en korsning fick syn på Thomas. Jag hade tidigare lagt märke till honom och tyckte att han var fin. Han var en duktig musiker och vi bestämde oss för att göra musik tillsammans.
Och när vi gjorde det och lärde känna varandra så uppstod även annan ljudmusik. Du kom in i månens svacka att stilla slå.